låt heter Hello Hi och är skriven ut av, nu ska vi se, Emma Nors, Palle Hammarlund och Jim. Tre unga mangatjejer med korta pastellfärgade tyllkjolar och korsett upp till. Högskaftade skor, Polly ljusblå, Polly ljusrosa och Polly ljuslila. Stora peruker med lockar och rosetter. Bleksminkade ansikten med stora målade ögon. Vem är vem av er? Jag är Holly. Jag är Molly. Och jag är Polly. Hur gamla är ni? Eftersom vi är dockor så har vi ju ingen egentlig ålder. Men det vi vet är att vi vaknade upp i vårt dockhus för 18 år sedan. Du känns som vår lilla lillesyster. Ja, verkligen. Aha. Åh, berätta om er låt. Vårt bidrag heter Hello Hi. Och det handlar om att man ska kolla upp från sina mobiltelefoner och börja hälsa på varandra. Hello Hi. Och då blir man glad. På scenen står de i varsitt smyckeskrin med en symbol, diamant, hjärta och dödskalle. I starten snurrar de stelt som gulliga dockor i en speldosa. Men sen släpper de loss, dansar ut på scen tillsammans. Polly gör en ninja spark. Come along, when we do it, don't stop, we do it, hello, hi, I am Molly.